Vilken värld lever Per Bolund och Miljöpartiet i? Det är en bra fråga som ställdes av Sverigedemokraternas partiledare Rimi Åkesson under den senaste partiledardebatten. Debatten handlade om att invandringen har varit ett problem i Sverige under en längre tid och det här var Per Bolunds Verklighetsfrånvända, svar. Ja, men, så här har det låtit år efter år, årtionde efter årtionde från främlingsfientliga högerextrema krafter i Sverige. När det kom människor från diktaturens Chile så målade man ut det som att det skulle vara undergången för Sverige. När det kom människor från inbördeskrigets Jugoslavien så skulle det vara undergången. När människor kom från Iran för att fly för att man behövde skydd och, och, och inte utsättas för våld och förföljelse så lät det som att det var undergången. Och varje gång så har vi kunnat visa att Sverige klarar det här. Vi klarar av att få människor som kommer till vårt land som får utbildning som kommer ut i arbetslivet och som faktiskt gör Sverige till ett bättre land. Självklart ska vi klara det men den här, här gången också. men då Nej, måste vi, också får... Satsa resurser vi klarar... på det. Och Menar du på allvar att vi klarar det? Har du sett oss? Vilken planet bor du på? Har du inte sett hur Sverige ser ut? Tycker du att de har, har kommit till vårt i tidigare generationer? Det kastas sten, det är ett stort sten på polisen. Det eldas polisbilar. Vi har kravaller på gatorna. du säger att vi klarar det. Det är ju så verklighetsfrånvänt. Vad är grejen med vänster och att kritisera invandring? Så fort man pratar om de här problemen som har kommit med invandring som till exempel brottslighet och gängkriminalitet så vill de alltid undvika frågan. Och de undviker frågan genom att göra deras standard avledningsmanöver. Och så säger de, varför pratar vi om allting så negativt? Det finns ju faktiskt jättemånga invandrare som kommit till Sverige och anpassat sig, skaffat jobb. drar inte alla över en kam. Men varför hela friden drar man alla över en kam bara för att man pratar och kritiserar gängkriminalitet? Vilken logisk person som helst fattar att inte precis varenda invandrare är gängkriminell. Det behöver inte upprepas gång på gång av vänstern. Men vänstern ska alltid bli defensiva så fort man kritiserar invandrare. Som att de måste vara invandrarnas white knight och deras räddare i nöden. De måste markera mot rasism. Men det finns ingenting rasistiskt med att prata öppet och ärligt om vilka det är som står för en majoritet av våldet i vårt samhälle. Det är bara fakta. Och invandrare är inte ett gäng barn som måste gullas med av vänstern. De har lika mycket ansvar för sina handlingar som någon annan har. Och Per Bolund vägrar att ens erkänna något problem med den invandringspolitiken som förts. Han radar upp exempel efter exempel på invandringsvågor till Sverige och säger på fullaste allvar att varenda gång har Sverige klarat av det här och allt har blivit bättre och Sverige har blivit ett bättre land på grund av det. Som om allting vore frid och fröjd med invandringen. Men just miljöpartister måste höra till de mest verklighetsfrånvända som suttit i svensk riksdag. De har med religiös övertygelse om världens undergång drivit svensk energiförsörjning för stupet tillsammans med Socialdemokraterna och Centerpartiet. Det är mycket tack vare dem faktiskt som det blivit så dyrt för svenskar att tanka och betala elräkningen. De bär också en del av ansvaret för den gränslösa invandringspolitiken som har förts i Sverige. Men deras verklighetsfrånvända inställning får konsekvenser och det märks i opinionen. Deras siffror rasar och de skvalpar under riksdagsspärren. Det är hög tid att Sverige får slippa Miljöpartiets vansinniga politik. Per Bolund och Märta vi får förstås lov att ha skeva verklighetsuppfattningar och sväva upp i det blå. Men deras inkompetens ska inte gå ut över svenska folket.